tar oss an fallet med den kungliga skarfen. Vi tar oss an, vi tar oss an, an detta fall. Titta lite närmare med ditt förstoringsglas. Ta anteckningsboken. Ja, och allt mer som innehas. Ställ alla frågor, hitta sen alla ledtrådar som sig bör. Lyssna på svaren, finn det du söker som detektiver gör. Vi tar oss an, vi tar oss an, an detta fall.